nu ska jag måla med pennorna från Pilot Nordic. Det här är tjocka varianter och smala varianter. De går även att skriva på skor, ryggsäck och i princip allting. Jag tycker att vi kör, vad tycker ni? Ja. Så då kör vi! Vilken färg vill Kaj ha? Rosa. Leo? Svart. Tack. Lite rosa. Lite rosa. Nu kör vi! Vill du måla? Kolla här. Vi skriver ditt namn. Vi skriver Elsa. Får du hjälpa mig? Ja. Kolla. Ja. Vänta. Ska vi skriva ditt namn? Går du hålla på honom? Nej. Men akta på handen då. Handen. Elsa, handen. Ska vi måla handen? Ja, men ner med handen. Kaj, vad vill du ha för färg? Det var kul att måla med sådana här pennor. Var det? Ja. Det har rätt från jag. Kylie? Mm? Vad målar du? En skattkarta. Det är inte. Alltså heter Linne så vet inte jag vad det är. Det är rätt stavat. Vad är det du skriver då? RB. Det är ett i där. Håll still. Men vänta. Ja. Det är på fingret. Jag har skadat mig. Vill du ha hjälp att skriva ditt namn? Nej. Kan du göra det själv? Nej. Nej. Behöver du hjälp? Ja. Vilken färg vill du ha för namnet? Blå. Jag ska skriva. Var ska du stå? Jag ska skriva här. Här. Elsa, här. Ursäkta. Elsa, här. Mamma, här. Var det fint? Din kreativa sida, Leo, är ju samma som din pappas. Ja. Kan du skriva min hand blå? Den där var jättebra. Vill du också ha din hand? Kan jag få den blå efter dig, Kaj? Jag får sprätta så. Så, ja. Kaj, vad ställer du då? Vad är det, Ronja? Kan jag få den där blå efter den här? Ja. Kan jag? Nu vet jag bästa idén. Det får bli lite mer korta stryk där. Så! Kan ni? Ska jag ge den till Ronja? Ronja, nu! Ja! Perfekt! Vad fint ni är! Du också? Nej. Kan vi slås? Vågar ni sova på den här sen? Ja! Jag ska inte sova när vi har för min kommer ju käka stort. Och det är smart. Kommer till skolan. Vad har du gjort i ansiktet? Va? Gå till stressespängen. Sådär. Ronja är kreativ. Vi kommer bra. Då ska jag måla. Ja. Det var det. Jag ska måla en regnbåge. Jag tror att det är klar. Du kan ju fylla i bokstäverna som skriver. Du kan ju måla i färg. Skicka rosan. Tack. Nej, det är den rosan.
Jag tycker vi ser en solklar vinnare i den här tävlingen i alla fall. Var det en tävling? Nej, det är ingen tävling, men den här utmaningen då. Stopp! Jag måste ha gul! Vem är solklar vinnare då? Ronja skulle jag tro. Tycker du? Jag tycker alla är lika fint. Okej. Okay. Nu tycker du mig framstå som dålig. Nej. Det ser du som en... Hur går det för dig då, Kylie? Bra. Det går bra. Du har ju ingen penna ens. Kan du måla en blomma? Nu är jag klar. Jag tycker att det var rätt snyggt ändå faktiskt. Om du håller pennan? Fast på något sätt inte. Så håller jag med. Va? Ja, men jag är nöjd faktiskt. Där kan man. Jag kan måla här. Vilken färg vill du ha på blomman? Vad fint jag har. Jag måste ha grön. Och gul. Rosa. Den rosa. Grön. Först. Ja, jag ska ha båda. Ska du hålla pennan? Håll den enkligt. Och sen rosa. Den rosa. Jag vill ta många pennan. Jag tycker det är väldigt bra att man kan dutta pennorna så här. För då åker ju spetsen in och då går de inte så mycket. Är du nöjd? Är den fin? Har jag färg här? Får jag se? Nej. Nu ska jag bryta. Jag borde få... Jag funderar på att skaffa eget band faktiskt. Men så har du eget band? Ja. Okej. Älpeviks rock'n'roll-band. Det kan aldrig liksom, det kolla. Så måste jag ha här också. Det finns någon annan typ av massa jag tror. Men du, kolla här. Jag behöver lila. Nu ska jag ha... Vilka lila? Det är tjocka. Nej, det är som har blivit fel. En blomma till. Där har jag. Ska jag... vänta då. Men kan jag få röd här? Kan jag få röd här? Vänta lite. Nu ska jag... Så. Måste vara gul. Tack för att ni tittade på den här videon. Så hörs vi nästa. Glöm inte till att dela och prenumerera. Hej då! Hello. Hello. As we can sleep under the stars, under the stars.